Come on.
Jag älskar. Det är regn. Ja, ja, ja. Min syster är inte här. Nej. Det är också väldigt simpel, men det måste gärna snitt om. De har det bestämt. Många måste ha det. Dörrars. Har du sett på vad rätt viktiga gånger 100. Ja, förstår det. Allt beror på vädret också. Absolut. Här har vi polerat lite. Kolla vad lågt där. Det är många Mustang. De är inte så dyra. Det kan du få för 350 000. Ja då. Se en gul bil. Kolla, den är gul. Det här är skitsnygga. Nyare Mustang där. Thank you.
drar in luft. Thank you.
Oh,